Det är många bud. Det är många teorier. Det är många spår. Och det är många som säger sig att de har lösningen. Men har de verkligen det? Eller är man utsatt för en stor påverkanskampanj? Är det så att personer som inte har lycka med sina egna kanaler går på via andra kanaler? Kan det vara så att de ber andra personer att kontakta andra kanaler för att gå ut med information? Kan det vara så att de startar egna namn eller flera identiteter i olika forum för att påverka? Kan det vara så? Självklart. Det inte bara kan vara så, utan det är så. Det inte bara kan vara en mörkläggning, utan det är en mörkläggning. Det inte bara kan vara en påverkanskampanj på fria kanaler som försöker föra fram sanningen, utan det är en påverkanskampanj. Den tar sig olika former, såsom att intäkter försvinner, att visningar försvinner, att kanalen inte växer. Alla vet det. Och de som inte vet det nu. Varför gör man så? Om man inte är nära sanningen eller vet sanningen. Vi ska nu titta på mordet och en av de två skyttarna. Han hette Urban. Han kanske heter Urban fortfarande. Han kanske lever idag. Han kanske är död. Det är spridda bud. Men jag kan i vart fall berätta att alla tidsscheman inte stämmer, som ni redan vet. Men innan vi pratar om Urban och lyssnar på ljudklipp där uppdragsgivaren berättar hur de betalade Urban, så går vi först till en bild på en demonstration. Jag ska läsa högt vad som står i banderollerna. För till vänster så ser vi Lisbeth Palme och sedan Olof Palme. Och längre bak i bilden så står det: Palme är lika med Moskvas torped. Till höger så står det: Palme och KGB vill stoppa. Jag vet inte vad som står i resten av bilden. Men det här är återigen en del. Varför skulle alla dessa personer demonstrera? Varför skrev de Palme är lika med Moskvas torped? Och Palme och KGB vill stoppa. Detta indikerar samröre. I vart fall att den allmänna uppfattningen var att det fanns ett samröre mellan KGB och Palme och Moskva. Och därigenom är Moskvaresan en av de pusselbitarna som är bland de kritiska. Jag har fått information. Jag har pratat mycket med den här personen. Jag har fått information av att agendan i Moskva hade ändrats. Att man skulle prata om något annat än det ursprungliga ämnet. Att agendan blev mer ryssvänlig. Och att man hoppade på USA. Jag kommer återkomma till det, antingen i avhandlingen eller i ytterligare program, när jag har sammanställt de noteringarna. I den fjärde och sista delen av Palmemordet, den stora mörkläggningen som gick på Discovery
Om man tittar riktigt noga så ser man, och det har även påstås, att Palme träffade sovjetiska tjänstemän dagen innan mordet. Och i filmen så framkommer att Palme skakar hand med en Viktor Tatarintsev. Det är Rysslands nuvarande ambassadör i Sverige. Men på den tiden var Viktor Tatarintsev en KGB-agent. Om man tittar på hur blickarna är så kan man avslöja väldigt mycket. Man tittar hur Palme tittar ner på honom med ett leende. Och hur Viktor tittar upp med ett leende så som en symbios, ett förstående. Vi ska nu höra ett klipp från en uppdragsgivare som berättar hur de betalade en man vid namn Urban för att skjuta ner Olof. Min politiska inriktning är att jag ogillar kommunister. Det vet alla som känner mig. Jag hatar kommunister. Mitt syfte med Palme-belysningen är att belysa mörkläggningar och de stackars satan som har blivit mördade i kölvattnet av det här. Jag är varken för eller emot politiska utspel eller ageranden. Men jag är emot korruption, ryggdunkning och mörkläggning och vilseledande uppsåtligt, så som att vi svenska folket bara ska hålla tyst och gilla läget, att vi blir överdragna gång på gång på gång. Jag accepterar inte det. Det är inte någonting någon ska acceptera överhuvudtaget. Det finns en gräns. Var det då kriminellt att mörda för pengar i det här fallet 1986? För det var just det det var. Ett kontraktsmord. Här kommer inspelningen. Ugovic var i Märsta, så vi betalade Urban, sköt ner Olof. Herregud. Två snutar sköt honom. Har framtagit så alla C-bandet tidigare. Två snutar. Det initiala beskrivningen på gärningsmännen var två stycken. Det förekommer mycket desinformation och vilja att plocka bort den gärningsmannen. Men det finns bevis för att det var två gärningsmän. Det finns i LAC-banden. Det är även som så att för mer än ett år sedan, ungefär ett och ett halvt, så pratade jag med en släkting till Viktor Gunnarsson. De var förtvivlade över vad som hade hänt. Och att han hade blivit beskylld och anklagad för att ha skjutit Olof Palme. Han hade varit en trevlig kille. Alltid framåt. Och hela släkten mådde dåligt. Redan då så sa jag att ni kan vara trygga i att det inte var Viktor Gunnarsson som sköt. Jag har just nu visat att det inte var Viktor Gunnarsson som sköt. Rösten kom från en av konspiratörerna direkt.
som hade pröjsat Urban för att skjuta. Men en kille till som var där och sköt också. Och den tror jag att alla vet vem det är. Jag har just nu avslöjat namnet, förnamnet på den ena mördaren, den ena skytten. Och att det var en konspiration med andra personer, det tror jag alla begriper. Tack alla ni som tittar, delar, gillar, kommenterar och prenumererar. Och tack ni fåtal som väljer att stötta kanalen ibland. Senaste 2 månaderna har det varit 5 personer. Jag tackar er. 5 är bättre än 0. Ha det bra allihopa. Tack och hej.